Anja Perssons sorgliga avsked har lämnat tufft. Anja Persson sätter ord på känslorna. Den alpina världsstjärnan Anja Persson gav efter mycket om en vika och tackade ja till SVT-succén Mästarnas mästare. Nu återstår bara två avsnitt och fem deltagare som gör upp om den ärofyllda titeln. Samtidigt har Anja tvingats ta ett känslosamt farväl. Sanningen om relationen bakom kulisserna i Mästarnas mästare. Förutom Anja Persson tävlar Tony Rickardsson, Sebastian Larsson, Emma Johansson, Joel Lundqvist, Jimmy Samuelsson, Johanna Davidsson, Johanna Alm och Anna Wik om vem som blir Mästarnas mästare. Man kan lugnt säga att gängets vinnarskallar visar sig, det är ju några av våra främsta idrottare som ställs öga mot öga. Men det är inte bara vassa armbågar och bråk om första platsen. Gänget i årets säsong kom varandra oerhört nära, berättade programledare Micke Leinegrut för Svensk Dam. Det är sån otrolig skillnad i energi och de har verkligen roligt i huset. En fantastisk cast, sånt vet man inte innan, men de var som ett stort kompisgäng som älskade varann och ingen ville åka hem. Anja Perssons sorgliga avsked. Därför är det alltid lika sorgligt när någon i gänget tvingas lämna programmet efter nattduellen, och kanske extra sorgligt just denna säsong. I söndagens avsnitt var det hockeystjärnan Joel Lundqvist som förlorade mot fotbollsproffset Sebastian Larsson. Det märktes att Sebastian tyckte det var jobbigt att slå ut sin vän Joel. På Instagram sätter Anja ord på sorgen att förlora ännu en kompis. Boysen fick en kamp mot varandra. En gigant fick lämna. Tufft för gänget när någon åker ut. I kommentarsfältet hyllas killarna av tittarna. Tycker Sebbe och Joel visar den tydliga skillnaden mellan lag, individuell idrott. Inget fel i något av det, men bara faktum dom delar rum och främst Sebbes reaktion. Det var starkt ögonblick i mina ögon. Men grymma människor och idrottare i MM år efter år.